Ja. Det blir ingen behind the scenes alltså. Aldrig någonsin. Eller så blir det behind, bara behind the scenes utan något podd. Alltid någonting som vi inte gör tankar. Antingen eller här. Let's talk about what the church is all about. Lesbland. Lesbland. Oh. Ja. Så kan det vara, så kan det vara. Alltså, jag har en dålig dag idag. Alltså. Någonting stämmer inte. Jag tror det är mina ögonbryn som har fått ett eget liv idag. Där var bra. Nu trycker vi inte på några knappar. Och hoppas på det bästa. Houston, we're gonna land. Det känner vi så. We're landing the plane. Jag tänker mer liksom bara, Houston. We have a problem. Nej, jag tänker bara den också. Så bara, ready for takeoff. Ja. Jag har alltid, alltså, jag har alltid tänkt på att jag vill vara kanske flygvärdinna. Jag funderar på att byta karriär. Du har alltid tänkt att du kanske vill vara. Ja, men du vet, jag har inga, alltså, jag har absolut inte flygare. Like, nej. Whatsoever. Tvärtom, när jag jobbade ju på tour. Vi flög en hel del. Mm. Vi flög typ torsdag och så flög vi söndag. Typ 2 gånger i veckan. Så jag kan ju Landvetter utantill. Typ more or less. Jag bor där. Ja, men typ jag bodde där nästan. Det känns, alltså jag var där. Jag började känna personalen där en period. Oh. Ja, det var så här, samma kaffe. Stammis på, ja, men typ, på Landvetter. Och så en gång så, true story, en gång så var det så lång tid, för vi var way för långt innan. Och så skulle vi ta en drink och sen så bara glömde vi bort tiden. Och så bara helt plötsligt så hör jag liksom typ, Dafina Berbatovic. Berbatovski. Och Lisa Kamitz. Go to gate, whatever. Det var pinsamt. Jag var en sån här pinsam jävel som jag hatar. Oh, och så kommer man till flyget och alla våra kollegor satt redan där och var helt irriterad. Ni bara, jo. Ja, typ. Det är det. Mm. Nej, men kan du stänga dörren? Ja. Och nu får du vara tyst. Shut up, woman! Oh, jag kommer sova i soffan. Eller badkaret som vi inte har längre. Jag har slängt ut den. Det är mer plats. Nu får du vara tyst. Bye, bye. Det är nästan som att jag skulle vilja ragga på mig själv. Alltså. I look pretty. You are pretty. Du vet, alltså, ibland har man sådana dagar man bara, du ser så söt ut. Ja, yeah. Oh, och så har man sådana dagar, det spelar ingen roll vad du gör. You just look like a crap. Det är inte som de gör idag. Vad kul för dig då. Ja, faktiskt. Jag vill gå på dejt. Först måste jag kanske odejta. Jag måste odejta någon för att kunna gå på dejt. Mm. Nej, det måste man inte, för du är på dejt. På, så länge man dejtar så får man träffa andra. Det här fanns med i vår första podd som aldrig kom ut. Ja, det sa vi att man får dejta när man dejtar. Ja, det är det som är väl meningen med det. Är det mina bröst? Ja, det var det. Varför? Det var inte som du ville att det ska vara. Nej, för jag blev inte skruvat. Så då. Hello! Oui, oui. Jag behöver hjälp idag. Hur kommer det gå? Det kommer gå bra. Hur kommer det gå i dag? Bra! Podd. Mycket bra! Oj, skulle du spela in redan? Hur kommer det gå i dag? Bra! Podd. Mycket bra! Den tar vi. Mycket bra! Det är din tur att börja. Eller ska jag, eller du? Du får börja. 3, 2.
Hej och välkommen till veckans podd. Lesbo Nörd podd. Det är ikväll, idag, jag Trin och Blondie. Hej Blondie. Därför du får aldrig börja. Nej, för jag är... Det är mycket information som ska komma ut på ett bestämt sätt och jag känner mig som en stoppad korv då. Så det går inte särskilt bra, som ni märker. Hej och välkommen till Lesbo Nörd podd i veckans podd med er, jag Blondie och Trin. Hej! Ska du klippa ut min? Nej. Grejen är den att jag brukar säga den delen ganska ofta. Så jag har fått in en... En flow till det. Och jag bara... Tjena. Det var någonting jag skulle säga. det här veckan. Podd, Lesbaland, typ, veckan. Trin. Blondie. Jag gillar att du kan ditt namn. Du vet vad vår podd heter. It's impressive. Ja, det är ändå liksom... Det är någonting. Det är mer än ingenting. Okay, I give you that. You get a gold star, honey. How are you doing? I'm doing. How are you doing? What the fuck was that kind of answer? Det är mycket nu. Jag känner mig stressad och pressad och det är massor. Och hur får det dig att känna? Det får mig att känna att jag inte vill det här. Vad är det du inte vill? Så stora ändringar. Jag tror jag är ganska trög människa. För jag behöver tid för att anpassa mig till ändring. Adjustment. Och nu har det varit väldigt stora ändringar. Med hela mitt vardag ser det ut helt annorlunda. Så alla rutiner är totalt vända. Så jag känner inte riktigt igen mitt liv. Och jag försöker pussla ihop det. Och det går inte för att det är mycket saker. Och det är för få timmar på dygn. Oh ja, det har jag känt. Jag behöver mer timmar. Det har jag känt i flera år nu. Och jag brukar inte ha det så. Nej, du brukar ha gott om tiden med allt. Hi girl, hi. Bye girl, bye. Girl, bye. Jag tycker fortfarande att jag har fått dubbelhaka. Gör. Du får göra såna här. Så, mina halsmusklerna är inte lika stora längre. Du vill vara så biff och stor som möjligt. Jag vill vara så tiny som möjligt. Jag har en fladdermys. Jag har en fobi för möss som går på marken. Ska jag ha en fobi för saker som flyger? You need that, bro. Raining men, hallelujah, it's raining women. Varför finns ingen sån här snusklåt om tjejer? Okej. Typ, it's raining bitches, hallelujah. Jag brukar säga, när jag har verkligen fett otur i livet så brukar jag säga såhär, om det regnar fitta en hel dag så lyckas jag få kuk i röven. Ja. Och that's just my luck. In life, like in general. Jag vet inte hur det går. Kanske... Pussi. Eller det kan vara om man tänker på attraktionskraften. Att det man skickar ut är det man får in. Så är det kanske det du skickar ut. Att du vill ha otur. Att du vill ha en kuk i röven. Nej. No bitch no. No bitch no. Bye girl bye. Jag gillar det. Men så fort den börjar trenda ska jag komma på en ny grej. Så det ska inte bli bye Felicia. Det ska bli bye girl bye. Ja, men nu är det bye girl bye. Nu när jag äntligen har liksom bestämt att jag skulle dejta en Felicia. You're not dumping her. Do I get my fucking apartment? You're not fucking dumping her. Då får du göra någonting med henne så att hon inte är så på
Absolut. Och lära ut henne. Absolut. Jag kan lära henne allt jag kan. Your new dumping her tag at my apartment. You owe me this one. We are besties. You're gonna do this for me. Oh, hej kamera. Thank you. Okay. Ja. Alltså jag är så glad bara att det är chansen. Jävlar, jag har kontakter ibland. Jag har tänkt på din hyresvärds andra lägenhet, ska jag säga dig. Hannas hyres, ja. Men det är en två. Jo, jo, men what the fuck. Bättre än två än en skokartong. Sånt. Utanför din port. Sånt. Okej, okay. Oh, jag är så ivrig. Vad bra humör ni. Oh, ja. We are back and I'm happy as motherfucker. Folk bara, okej, okay. Fuck off. Hi girl, hi. Hej på dig. Vi är tillbaka. Det har varit en bra rast. Paus. Paus. Det handlar om lägenhet. Vi håller på att leta lägenhet till mig. Så. Alla som bor i Göteborg vet. Snälla, hjälp mig hitta boende. Take me in. No, I will kick you out. Nobody takes me in. Jag vill ha egen. Ingen mysig lägenhet. Så det är som jag fyller sen. Det är bra det. Okej, okay, we are back. Jag, är så, alltså, jag har så mycket adrenalinkick. Jag hade kunnat döda en fluga. Så mycket adrenalinkick jag har. I'm not against. Eller I am against killing animals. Okej, okay, we are back. Skitsamma. Släpp det. Okay. Tillbaka till ämnet. Yes. Du hade din fråga. Vad var min fråga? Ja, just det. Jag undrar en sak. Vi i HBTQ, med vi, jag menar alla, är att vi är så, du vet det här med att folk kränker oss, eller folk dömer oss, eller folk, whatever folk gör. Vi vill bli accepterade av exakt. Alla. How come we are the biggest critics, the biggest fucking assholes against våran egna majoritet? Gud, alltså vi är ju de som dömer våran grupp mer än efter oss. Men samtidigt vi dömer dem också. Vi dömer skitmycket, allt möjligt. Men hur kan vi då förvänta oss att andra majoriteter inte dömer oss när vi själva dömer oss? Hur kan vi är det mycket dubbelmoral? Alltså. Fucking lesbians. Nej men det är ju det liksom att vi, alltså som jag har sagt, jag har snackat innan också om det, att jag tycker väldigt, väldigt synd om just bisexuella. För jag tycker att det är de som får mest skit av alla. Och de får ju skit från oss också. De får skit för hetero, de får skit från gays, de får skit för... Alltså de får liksom inte existera någonstans, de kan fan inte andas utan att bli liksom dömda för allt. Det är liksom, ja, jäkla massa. Ja. Ni är inte ute. Nej. Annars. Men samtidigt får jag får ju skit direkt utan att ens behöva komma ut. Men det finns ju för- och nackdelar. Exakt. Jag tror jag har berättat det här. Jag är inte helt säker. Jag hade frisörsalon för något år sedan. Och så kom det in en tant. True story. Kom in en tant. Och då var det under Pride-veckan eller månaden. Jag kommer inte ihåg. Och så kom hon in och så var hon så här. Okej, för det första, kärring, du kommer in i en fucking frisörsalong. Majoriteten av killar som jobbar, jag säger inte alla, majoriteten av killar som jobbar i en salong. Okej! Okay. Det är sån stereotyp grej. Ja, men, like, they are. Så, hon kommer in och bara, alltså jag är så jävla trött på de här jävla homosarna som ska flagga överallt. Och jag bara, oh, det är en sån här kund. Det bästa med att äga en salong. Jag behöver inte oroa mig från min chef vad min chef säger sen. Och i min värld, kunden har fucking inte alltid rätt. Men, you don't have to be an asshole about it. You can be a smart asshole about it. Not a stupid asshole. Hur hanterar du en sån situation? Jag väntade tills jag lade in hårfärg. Och sa att jag var gay. Så jag bara tittar på henne. Jag bara, Jag bara, men jo, men det blir ändå lite färgglatt och fint. Ah, men så jävla trött på de där flaggorna. Om inte en Sveriges flagga kan vara öppen utan att bli kallad för rasist med de här homoserna ska komma ut med de här flaggorna. Alltså hon var verkligen
bitterfitta deluxe. Jag vet inte om hon behövde en dildo eller en däck.